Hej Gunnar. Hej. Du är här första gången idag på Optimumkliniken. Varför sökte du till oss? Jag hade ett knä som var svullet och det var väldigt jobbigt och halta. Och så hade jag dåliga axlar, liksom kramp i axlarna eller liksom, ja, helt vällust jobbigt. Ja. Och det har blivit mycket, mycket bättre genom dessa rörelser som jag har gjort nu här på Optimum. Så hur, vad var det för fel med knät egentligen där då? Ja, vet inte vad det var för fel, vet jag inte, men att det var svullet och sen var det då, jag kunde inte böja det riktigt fram och tillbaks utan det, och värk. Ja. Väldig värk, det var det. När hade du värk, eller när brukar du ha värk? Ja, jag äter ju värktabletter så jag var ju tvungen att äta dem alla, så det värkte hela tiden, hela tiden. Du sa någonting om hur det är, det på dagen eller på natten eller hur? Ja, hur? Det är på natten är det rest i och med att man kan ha svårighet att hitta en bra ställning för att sova. För det ligger lite så börjar man verka och så får man vända sig och så hålla på och rotera i sängen. Och på en 1-10 skala, hur mycket, om 10 värsta tänkbara, hur mycket värk brukar det vara? På natten? Ja, och generellt. Ja, 7-8. Ja. Det ligger där omkring. Ja. Hur ont hade du när du kom idag? Ja, då har du tagit värktabletter så att jag låg på en 5-6 i alla fall. Ja, just nu då? Ja, nu kan jag nästan säga att... Ja, eller 1-2 eller någonting. 1-2. Och hur känns funktionen i rörligheten? Ja, det är ju en väldig skillnad. Där jag kan ju... Innan kunde jag inte böja tillbaks knät riktigt. Men genom alla rörelser jag har gjort nu så... Då, otrolig rörlighet har blivit. Fantastiskt. Ja, det är, jag är väldigt nöjd. Ja. Och vad är för skillnad på axlarna då? För de känns också mycket bättre. Det tar nog ett tag för några gånger att köra lite mer rörelse. Men att vad är skillnaden? Att få upp händerna riktigt i alla fall. Innan fick jag jobba så här för att komma upp med dem. Ja, just det. Men nu kan jag till och med göra så. Titta där, ja. Så nu är det bra. Jättebra. Bara genom en gång, eller liksom några rörelser då. Ja, ah, det är ju första besöket idag. Ja, för att jag... Detta tror jag stenar på. Kanon, tack så mycket. Tack.